Så ska du laga mat åt pappa? Vad hämtar du nu då? Ja, pappa måste ju ha en kniv. Tack. Smakar det gott då? Ja, ska du smaka? Du måste ju smaka på maten. Oj, var du så hungrig? Vad smakar det gott? Ja, har du kryddat någonting då? Ja, vad hade du där i ugnen då? Får titta. Oj, vad var det för någonting? Får pappa titta då? Åh, var det en pizza? Ska du lägga den i tallriken då så du kan äta? Jaha. Jaha, det är ett lock. Tack, tack. Vilken fin spis du har fått. Tack. Ja, vad är det där för någonting? Är det morot? Är det bröd? Är det bröd? Kan du säga bröd? Har du smakat på maten då? Ja, pappa tar dockan. Tack. Elsa? Elsa, du måste ju smaka på maten. Smakar gott? Har du kryddat någonting då? Nu måste du nog krydda mer, hör du va? Oj. Är det gott? Så pappa, ta, okej, tack. Tack. Men har du kryddat med den andra kryddan då? Ja, kommer du med hela... Tack. Don Quixote, ja. Mm. Så, tack.